Glad ägare och vinnare således då. Stort grattis, vad heter du? Björn Frosseby. Stort grattis. Tack. Du, tankarna? Nej, jag vill framförallt passa på att tacka Rosmarie och Hans-Ove. De har kämpat jättemycket med den här hästen. Det har varit massa problem och nu fick vi vinna. Han jublar helt enkelt. Ja, vi tror att det är jubel i alla fall. Tack så mycket. Stort grattis. Tack.